Vi säger hjärtligt välkomna! Sparpodden avsnitt 294 med mig Alex och Frida. Ja. ja. Hur är läget Frida? Det är bara bra. Härligt. Det är, men det är bra med mig också. Börsen, Det händer mycket nu. Vi, vi har massor vi ska prata om. Vi ska prata lite börsnoteringar, vi ska prata lite rapporter som kommer snart och sen lite alternativa tillgångar. Ja precis, men, ja, men det, jag håller med dig. Det händer mycket saker och det händer så mycket saker som man vet inte riktigt var vi tar vägen ja, härifrån på börsen. Jag tänkte att det var det vi skulle förmedla till lyssnarna, vart ja, vi tar vägen. Vi, vi gör vårt bästa då. <laughs> vi får göra vårt bästa. <laughs> Nej, det, är ju, det är ju det som alltid är så härligt med börsen, man vet aldrig var den tar vägen. Uh, maj månad var ganska bitter mm. efter en fin uppgång och sen juni så är det bara bull market. Mm. Då gasar det igen. Mm. Så vi får väl se nu då. om det mönstret ska fortsätta så borde ju juli eh, enligt mönstret bli väldigt negativt. Då kan man inte göra en sån analys? Men jag tillät mig själv att göra det. Precis, jag tror ju att eh, eh, om den här räntesänkningen från Fed kommer i juli så finns det fortfarande lite utrymme för att... En mer bull. Glad. Ja precis. Även trots att den har stigit på de här förhoppningarna så tror jag att det finns ja. kvar. I så fall. Men om vi hoppar in i räntesänkningen. Mm. För det är ju det liksom, som Fed nu börjar signalera. Ja. Man, har, man har ju höjt räntan successivt. De är uppe i mm. två, två och en halv vad det nu är. Och nu börjar de sänka. De har ju varit lite före både EU och framförallt då Riksbanken som ännu inte har höjt sig jättemycket. Men nu är det dags att börja sänka igen? Ja, men det är de det ja. signalerna som Fed sände ut i samband med förra veckans ja. besked. och Där man då, ja, ska vi tillägga, då, eh, behöll... Det var oförändrat, själva beskedet. då eh, och Man ändrade inte räntebanan, men man signalerade. och Det var väl åtta av 15 ledamöter som såg räntesänkningar framför sig. Ja. så att Man, man signalerar ju väldigt tydligt att man är beredd att eh, sänka och det här har ju marknaden prisat in. Ja. Man har ju prisat in marknaden har prisat in tre sänkningar i år, vilket jag tycker låter väldigt mycket. Det, ser jag, det är många. Ja, det är väldigt många. Men trots de här förväntningarna så och att liksom, jag, jag tyckte vid i första anblick att eh, John Powell inte riktigt levererade just det tydliga beskedet. Och jag tänkte, är det möjligt att vi får en lite negativ marknadsreaktion eftersom så mycket är inprisat? Mm. Men börsen steg ju lite på det här beskedet. Så man var ändå nöjd med att det var ändå tillräckligt duvaktiga eh, ja. signaler och besked från eh, Fed så att man ändå kunde se om det, om det är liksom två och en halv sänkningar som man ser framför sig. Ja. Men kan det inte vara lite så, för jag tänker, det är ju det beskedet som har lyft de globala börserna ganska mycket, ja. och även så svenska börsen. Nu är det ju en sån hög förväntan på det. Jag såg någonstans eh, estimatet inför juli var ju 100 tro ja. på sänkning. Ja. Exakt. Så vad händer om de inte sänker? Ja, men då, det är då vi har lite fallhöjd. Ja, då tänker. har vi ju fallhöjd. Men, men det känns inte riktigt troligt nu. För Nej. Det känns inte som att... Vi har ju fortfarande det Det här framförallt i... Det kommer fortfarande in rådata, makrodata, som visar ja. på eh, att tillväxten eh, inte växer så som man ja, det växer ekonomin inte så som man vill. Nej. Man har problem med inflationen också numera i USA. Den har inte stigit lika mycket så som man vill. Och Sen så har vi då handelskriget där det inte ser ut som att det kommer att bli en lösning i närtid, Nej. inte innan nästa eh, räntebesked. i juli åtminstone. Sen har vi ju G20-mötet den här veckan. får vi ja. se. Då, då har de väl rått att de alla fall ska prata med varandra, Trump och eh, Xi Jinping. Men, men eh, en lösning på handelskonflikten känns ju väldigt långt borta. och Det är ju ändå handelskonflikten som är en ganska stor orsak till att Fed agerar så här. Ja. Sen tror jag också att Fed är väldigt alltså man, vill, man är ju väldigt framåtblickande i det här. Eh, därför att Eh, ekonomin växer på helt okej, okay, men att man vill hellre vara tidigt ute och sänka nu. Kanske också att man kanske inte riktigt är bekväm med att göra det i samband med valet. Nej, man får ju starka signaler från presidenten att Exakt. Det, här, det här vill vi gärna se. Det här vill vi gärna, nu. gärna se nu. Eh, samtidigt om man gör det för tätt in på valet så skulle det kunna... det skulle. Ju, Ja, då, kommer påverka. då kommer kritiken att, att påverka. Exakt, och, och det ser ju inte bra ut om Nä. det ser ut som att ah, Fed så påverkas. Typiskt, av Trump. amerikanskt att ja. hålla på sådär. Men det är, ja, det, det är det vi får leva med. Det är lite speciellt, Jag tror, det, det vill ju inte Fed och det vill inte marknaden heller. att att... det ska Nä. vara så att, för att faktiskt påverkas ja, av... Så därför gasar de på nu för det är november nästa år, ja. är det är val. Så då kanske det är därför det kanske ligger i korten nu att vi, vi ser en tre sänkningar kommande ja, men jag, nio tror att de hellre, jag tror att det är så de kanske resonerar då, att man hellre gör det nu ja. än att vänta ut det här. Ehm, ja. Ja. Men det blir spännande att följa. Ja det blir det, och, och framförallt se vad det får för konsekvenser på både ECB och Riksbanken. Ja ECB har ju flaggat, det är ju liksom en annan pelare i ja. den här uppgången som vi har haft i juni, det är ju faktiskt att ECB också har flaggat för eh, att man ska vara väldigt duvaktiga. Man har ju sagt att eh, Stödköpen är det som ska fortsätta. Exakt. Så att Där är man ju väldigt tydlig med att den här duvaktiga penningpolitiken kommer ja. att fortsätta. Och Att både Federal Reserve och ECB agerar på det här sättet gör det ju svårt för Riksbanken. Såklart. Ja. Om Riksbanken skulle då höja så skulle det betyda att man går emot de två stora centralbankerna. Det betyder ju att kronan då stärks mm. vilket gör det svårare att få upp inflationen ja. i Sverige och det är det man vill. Så att det gör det verkligen Svårt, men lite, lite. Vi såg ju här att Norges Bank höjde räntan. Mm. Faktiskt. Men där har hur mycket, man faktiskt. Hur mycket höjde de då? Oh, jag har inte det. Nej. Men de höjde nu i alla fall. De höjde nu i alla fall och där har man faktiskt en, en inflation som motiverar det. Ja. Att man gör det. Men, men jag tror att Riksbanken och Stefan Ingves kommer att ha svårt att göra det i det här läget. Ja, och, och framförallt när man har playen att vi vill ha en så pass svag krona mm. att vi får igång inflationen. Och allt annat lika, om nu Fed sänker så kommer ju dollarn att försvagas. Ja exakt, så då blir det ju som att vi, lite slarvigt uttryckt, ja. exporterar inflation. Ja. Eh, och vi... Ja, det är inte det vi ska göra, det är inte Nej. därför man vill... Man, ja, det, det, då blir det ju... Inte så som Riksbanken vill ha det, så att det blir svårt för dem. Det blir det. Alltså med andra ord, så det blir givet läget idag och givet att mm. Fed börjar sänka i juli, då kommer ju Riksbanken ha väldigt svårt att agera mm. mer aggressivt. Som man ändå nu utlovat ja. under en längre tid. Ja men precis. Nej, men jag tror ju inte att det Nej. blir någon Nej. Faktiskt. Eh, eller så blir den längre fram, om det nu är så att... Eh, typ december? eller... Nej, ännu längre fram, ja, tror okay. jag. Alltså in i 2020 i så ja. fall. Eh, det skulle ju vara, man, Riksbanken har ju de senaste veckorna fått... Det har ju varit väldigt mycket tal och kritik mot den svaga kronan. Ja. Alltså det har ju verkligen varit på tapeten. Sådär. Så det skulle vara om man tog intryck av den kritiken och mm. bestämde sig för att äh, men nu höjer vi ändå. Å andra sidan, 2020, vart står vi i konjunkturen då? Är det verkligen läge att höja räntan då? Nej. Ja, det... Men Vad är det för kritik som har riktats mot kronan nu? Den har väl varit ganska kontinuerlig? Den har varit kontinuerlig. Eh, men man kan, se, man kan se framförallt, jag är väldigt noga med att följa vad som sägs i media ja. och sådär och det ja. har verkligen varit ett ämne som har diskuterats i, ja. liksom, i program som Agenda som ja. handlar om politik. Men, men nu diskuteras det svaga kronan. Ja, okay, okay. Eh, det diskuteras i ja, det, och blir och allmänt, studion och, ja. det blir som allmänt känt. Att, och, och det kanske också har att göra med att men vi står ändå inför semestertider. Mm. Många kommer att märka det här. att ja. det, det känns i plånboken att kronan är svag. Ja. så att det, blir en, det blir en diskussion som kan faktiskt landa i att det känns också för privatpersonens mm. plånbok. Men jag kollade dollarn här nu alldeles precis innan. Eh, juni månad eller någon 30 dagar tillbaka så har ju ändå kronan stärkts med 3 procent. Mm. Så att, eh, den stärkte sig lite grann på att vi fick en inflationssiffra i linje exakt. med Riksbankens prognos. Eh, lite elakt uttryckt en liten skräll då. Ja. <laughs> Eftersom de har haft fel. De hade faktiskt rätt föregående månad också. Och de hade rätt den här månaden. Så att, eh, det fick ju råda att tänka, men blir det kanske en räntehöjning ändå? Jag tror ju inte det. Nej. Men Givet det, det, det som spelar det. ut sig nu känns det ganska osannolikt. Ja, precis och sen det, vi, det som också här leder mycket till är ju den här avmattningen som alla pratar om och som vi står inför på något sätt. Nu börjar vi ju snart få Q2-rapporter. Ja. Det ska bli lite intressant att se hur det är läget i svensk ekonomi. Jag mm. har redan nu på torsdag ja. som släpper lite rapport. Då brukar vara först ut. Mm. Ja, men precis. De släppte ju försäljningssiffror förra veckan. Ja, exakt. Uh. Det är väl månadsvis som släpper den där. Ja, precis. Ja. Eh, och eh, Försäljningen ökade med 6 procent. Mm. Det var lite bättre än väntat. Aktien föll ändå. Eh, H&M har stigit ganska mycket i år. Det har gått väldigt bra. Ja, precis. Folk som börjar vittra lite revansch kanske? Ja, men lite så. Jag tror att man, har, man vill gärna att ja, man vill att vändningen gärna. ska vara ja. här för ja. H&M. Och Det är ju så att den har man ju talat om ska komma. karl johan Persson vill ju gärna tala om att vändningen snart kommer, snart är den här. Det är flera utmaningar kvar i form av svällande lager och lite krångligare distribution och sådär. Men att nu kommer vändningen snart. Ja, jag... Du, du låter skeptisk. Ja, men jag är nog lite... Jag tycker att den kanske... Det är möjligt att den är rätt... Alltså den är ju lite dyr om man tänker på hur mycket H&M växer. Alltså, marginaler är ju sjukt svårt att påverka. Bara så här, mm. i en handvändning. Mm. Det har ju varit den konstanta svarta bilden över H&M. De här marginalerna som, det som marginalen, ja. Den ligger ju på eh, omkring 7,5 procent nu. Ja. Alltså det är ju... och den har varit den dubbla lite ja, ja. mer för ja. tio år sedan. Absolut. Eh, så att den är ju, Det är där de måste visa i rapporten på torsdag att eh, de har ju tagit till åtgärder. Alltså man får inte beställa hur lite som helst och sen Nej. skicka tillbaka fraktfritt och så där. Utan de har infört en gräns på 200 kronor måste vi ställa för om du ska få fraktfritt. Det är ju rätt låg gräns skulle jag säga. Men de får börja någonstans. Ja. Och det, det är ju inte bara H&M som inser det här av e-handels bolagen heller. Nej. Utan nu först börjar det väl bli liksom lite accepterat att det här det kanske inte är rimligt. Man kan väl ställa hem hur mycket som helst, prova, skicka tillbaka och allt ska vara gratis hela tiden. Eh, utan det är väl också en vana hos konsumenten kanske nu som måste till. Ja, men det är väl ändå så här. Fler och fler känner kanske att det där är rimligt. För nu har man ändå ja. fått möjlighet. Nu har man ju fått sen, det. Sen ja. det är klart så här, nej. Om man bara tänker efter så är det inte helt logiskt. Och det är ju så här, någonstans fattar man att kostnaden mm. tas och det är bolaget som får betala. Exakt. Sen ska man nog inte underskatta heller att företag kan påverka konsumentbeteenden. Mm. H&M är en liksom trendsättare i mångt och mycket. Mm. Mm. Förändrar de villkoren så kommer en del och, och liksom följa därefter. Ja, men jag tror det. Men jag ja. drar ju paralleller till mediebranschen där jag ju mm. kommer ifrån. Och där sa man ju och samma sätt väldigt länge, att konsumenterna har vant sig vid att läsa allting gratis på nätet. Ja. Det, är så, det är så affärsmodellerna ser ut, att allt ska vara, och vara gratis, och journalistik ska inte förkosta. kosta och konsumenterna vill inte betala. Nu ser man ju små steg att konsumenter vänjer sig vid ja. att saker kostar. Så jag tror ju att det kommer man nog kunna vända sig vid i den här branschen också. Men, det är, är liksom... men Har man gjort den vändningen ändå? På, på tal om journalistik? Ja, men den är på god väg. Alltså, den ja. är ju, det handlar ju om prenumerationer. Det handlar om att man kan inte, inte låsa in och be folk betala för ett innehåll du får någon annanstans. Nej. Allt handlar ju om att göra saker exklusivt. Ja. Så som, Äga för att öka, Ja, för att öka betalningsviljan. Eh, och så, Det ser vi ju jättemånga andra branscher också. Att, eh, eh, äga sitt content, ja. alltså ge mervärde så att folk vill betala. Ja. Du kan ju inte låsa in en, en, en text skriven av liksom, TT och Nej. tro att folk vill betala för det. Så Nej. är det ju inte, utan det gäller att man måste ifrågasätta de gamla modellerna mm. helt enkelt. Ja, men kvalitet kommer ju i alla lägen vara värt att betala för. Så mm. resonerar ju alla. Men jag tänker ändå så här e-handelsmönster. Jag bara själv när jag reflekterar över det. frakt, man är så förbannad på den där. Och jag blir så förbannad på det Det är en sån sjukt liten grej. Men ibland när man har köpt någonting och sen när man går till kassan och så bara ser man, fan, där var 49 spänn till. Vart kom mm. den ifrån? Mm. Det, det känns som att det är en tröskel som mm. fler och fler börjar ta bort. Mm. Och Då är det svårt att försöka kliva tillbaka. Sen får de ta ut den någon annanstans. Mm. Får lägga in det i produkterna eller vart, nu, ja, just det. Eh, vart det nu liksom landar. Mm. Mm. Men det känns som, eh, det är en sån svår trend att vända när fler och fler vill gå över och, mm. och Amazon kanske kommer in snart. Kolla andra typer av leverantörsmöjligheter ja. med små ja. drönare och allt vad det kan vara. Mm. Nej, men jag, jag förstår hur du menar. Jag tror inte att det är Nej. en svår trend. Och väl, så jag håller inte riktigt med dig. Eh, det är bra. <laughs> vi ser. Nej, men jag ser på mitt eget eh, ja. liv <laughs> som innebär att jag har inte tid att gå i butiker. Alltså, Exakt. Jag, har inte den, jag har inte tiden att gå i fysiska butiker och prova. Jag beställer på nätet och jag betalar Ja. frakt för det. För att jag gillar smidigheten och eh, okay. mm. jag gillar att jag kan få ett större urval på nätet ja. än vad jag kan få om jag går till en, något centrum av något slag. Och, och, så att det finns andra saker som jag gillar med e-handel som gör att jag är beredd att betala. Men beställer så. du mat online? Absolut. Du gör det också? Ja. All mat eller liksom eh, stora köp? Och nej, sen så alltså, man... Jag menar, kompletteringsköp kan ju hända på ja. ICA, men i princip nästan all mat. Och det är ju för att jag, är, jag har små barn ja. hemma. Jag jobbar ganska mycket. Det gör min man också. Ja. Vi, vi prioriterar det. det är, ja. Vi köper oss tid kan man väl säga. Eh, vi tycker att Vi det är värt. Vi vet att ja. det är inte är den billigaste affären så vi beställer ifrån. Men för oss ger det någonting tillbaka i form av tid. Alltså vi, åker, vi vill inte åka en lördag Nej. och storhandla med barnen omkring. Vi kanske vill göra något annat då. Fair, jag köper det. Men det är ändå så här, om man bara kollar mat, onlinehandel för mat så har inte mm. det slagit så där jättestort än. Det är det alla mm. pratar om nu. Det är mm. nästa mm. stora e-handelgrej att slå. Mm. Uh, och när jag var på Kinneviks årsstämma för några månader sedan så pratade de, de investerar mycket i mat.se mat och vill, vill äga liksom hela ja. kedjan för online e eller mathandel online. Och, och penetrationsgraden är ju otroligt låg än så länge i Sverige. Någonstans 2,5-3 procent. Medan ta typ Storbritannien så är det omkring 10 procent. Ja. Uh, nu kan det här vara liksom något års gammal information men, men det är fortfarande väldigt få. Du är en av de mm. som kanske redan gör det då. Jag själv gör inte det än. För att jag, jag gillar smidigheten mm. men det är någonting med hela omständigheten av frakten och sen jag vet inte, Det är bara tar emot. Det är som en tröskel som jag inte kan mm. logiskt förklara. Nej, nej men det där är olika. Men äh, är det så, jag har inte små barn, så jag har nej, inte den liksom du kanske har tiden. Ja, tiden. Jag, jag, jag kan välja mig att ta den tiden. Ja. Men jag fattar. Exakt. Det. Ja. Och, det, det är jobbigare om man har småbarn. Jag, ja, jag väljer ju det här för att det ger mig andra värden. Då, ja. äh, tycker jag. Så att jag, jag betalar frakten helt enkelt för att jag tycker att det ger mig någonting annat. Ja. Det ger mig smid och tid. Men äh, att det inte har slagit här än i Sverige, det beror ju på distributionen. Ja. är en jättestor utmaning för de här livsmedelsjättarna. Ja. Det är ju, alltså Sverige ett avlångt land, hur ska man, hur ska man få det att få det gå, gå ihop? per körd kilometer? Hur ska du organisera logistiken? Alltså, det är ju en jätteutmaning. Ja, och, och man kan hävda att jag har ett tågsystem och allt sånt som kanske också spökar. Nu vet jag inte hur mycket fraktas i ett tåg, men uh, det måste ju finnas fler avlånga länder. tänker jag. Vi kan inte vara det enda som... Nej, men då tänker, vi är inte särskilt tätbefolkade. Det är ju 20 pers per kvadratkilometer i Sverige. Jag vet ja, inte hur många länder se. som är så. Nej. Är det Australien? Nej, ja. men det, det är liksom, vi är ju inte ett tätbefolkat land. Nej. Men Annars så har ju e-handel Det är bara mat. Mm. Sen är det ju... Men Jag tror ju att den kommer gå. Jag, jag tror att det är DR framtiden. Men det gäller att få sådana som du och... Ja, <laughs> exakt. Och de behöver övertyga mig. Det är det. är ja. Får de bara mig Precis. på tåget. Stressade småbarnsföräldrar Sen. har de redan till ganska jag tror att det är många stressade småbarnsföräldrar som är kunder. Säkerligen, det är de som är de där tre ja, kanske. procenten. Kanske, kanske. Men, men de måste ju få in alla de andra. Ja, precis. Nej, men så Tillbaka till H&M. Eh, hur som helst så investerar ju de väldigt stort i, apropå distributionssystem, eh, ja. det måste de visa i kvartalsrapporten på torsdag, att ja. det börjar ge effekt. Ja. I föregående kvartalsrapport så var det Tyskland som störde, för då investerar man i en stor eh, distributionsplattform där. Eh, kommer det vara så varje kvartal? Är det någonting som stör det här Okej. kvartalet igen? Ja, det, det, jag tror att det finns en liten risk för en liten fallhöjd här Okej, oh. mm. eh, på torsdag. Det får vi får väl se. Men just apropå att aktien har stigit så mycket. Eh, sen var det ju lite, anledningen till att den föll på försäljningssiffrorna eh, tror jag var också att det är fortfarande väldigt mycket tal om stora utmaningar. Och Det ja. har han ju rätt i, men som sagt, det är väldigt många som vill att... Jag, jag, jag läste här. aldrig äh, äh, pressmeddelandet de skickade ut, men han, de själva pratar om ja. utmaningarna. Exakt. Ja. Eh, och, eh, ja, väldigt många vill höra att nu går det bra. Ja. Nu har vi väntat här, nu går det bra. Men vi vet ju alla att rörelsemarginalen, lönsamheten, måste upp. Ja. Eh, logistiken, distributionen, eh, där måste investeringar börja löna sig. varlagret ska helst inte växa mer. Och, eh, ja, det, det finns, eh, men framförallt allt rörelsemarginalen tror jag. En knäckfråga. Mm. Ja. Det ska bli kul att få lite rapporter igen oavsett. Mm. Ja, få, få känna av tempen lite på börsen. H&M oh. brukar ju vara först ut och sen så tar det en vecka innan mm. de flesta börjar mm. dyka upp. Där i. Vad tror du om verkstad då? Oj, jag har ingen jätte extrem åsikt om det. Eh, det jag kanske kommer att hålla lite extra uppkik eller utkik efter är ju om, om de här tendenserna till minskade orderingångar fortsätter. Mm. Man fick ändå lite hintar om att de själva prognostiserar mm. lite mindre orderingångar framöver. Mm. Står den kvar eller har det liksom vänt? Är sentimentet positivt igen? Mm. Eh, så det vill man ju se. Eh, att, att det inte är eskalerande liksom, negativt att de själva börjar hinta om det för då kommer också marknaden plocka upp mm. det där. Mm. Och, och då, det är ju det som är risken i marknaden just nu. Att mm bolagen själva tappar självförtroendet. Ja, verkligen. Jag tycker man har sagt så där väldigt många kvartal nu. Ja. Det är orderingången, det är orderingången och vi måste titta på. Ja. Just för den här konjunkturen. När ja. kommer det? När börjar det sätta avtryck i rapporterna? Och jag, tycker, jag håller med dig att vi började se små tendenser. Ja. Förra men, inte, men det är bara tendenser. Det är, inte det är bara liksom, tendenser, eh, absolut. Eh, det är inte så illa som det nej, många nej, det det ju inte. skriker om. <här> Samtidigt så, det där successivt smyger ju på en. Sen ska vi inte underskatta centralbankernas enorma stimulanspaket. Nej. Det kan ju rädda oss undan. Jag menar, Hösten 2018 då gick mm. vi från att nu går vi in i lågkonjunktur mm. eller recession. Nu har vi en avmattning. Nu, det är det liksom... Det blir inte li ja, lika djupt ser det Nej ut. men Så är det ju, men jag tänker att eh, för våra exportbolag så är ju Tyskland en viktig mm. marknad. Där har vi ju fått rätt mycket negativt mm. ifrån nu. Eh, Tyskland är ju lite grann, man, man kan säga det som ett derivat av Kina, för Kina är så viktigt för Tyskland. Eh, men Kina har vi ju faktiskt flera finanspolitiska åtgärder också. Även om det kommer komma negativ statistik från Kina också, men det, det talar ju för att det kan det kanske inte behöver bli så illa så som man Nej. Eh, tror att det blir. Men sen vad gäller, Jag, jag, köp, jag håller med om att eh, centralbankernas åtgärder eh, kan hålla det här uppe, men samtidigt en, en, en effekt av det, som ju är det som till stor del sätter effekt i, på börsen, mm. är ju bara det faktum att man inte får någonting för sina ränteplaceringar och väljer aktier ändå. Ja. Så jag, det är, behöver jag, inte jag bli så att fundamenta hjälps upp jättemycket av det utan att eh, det, bara finns allmänna flöden. det finns allmänna ja. flöden som måste in någonstans. Stora institutioner som måste placera mm. sina pengar och som eh, väljer att göra det i aktier ändå. Ja. Sen, ska, sen tycker jag det ska bli lite intressant att se spelbolagen också. Mm. Efter eh, senaste veckan, veckorna. Global gaming. Och, och, ja. Och, ja. Skräll. Ja. Det har ju ökat på regleringen gällande betting och dobleri. och nu, har vi, nu liksom fick marknaden tydliga konsekvenser oh, av det här. Verkligen. Man drar in licensen mm. och det, det är ju naturligt då att aktien faller mm. rätt tungt. Mm. Har inte de andra påverkats lika mycket? Nej, precis. Vi får väl se vad som... väl det, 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 det var ju tydligt att de, ja. de, alltså de granskar ju flera ja, aktörer. Ja, exakt. Mm. Och det har ju länge varit en populär bransch, det har varit väldigt lukrativt. <här> Ja, och Det är därför också man nu vill reglera bort det här mm. så mycket som möjligt. Yes. Och Det är väl sunt, för, för mycket spel är ju inte bra. Ja, men, precis. Men, men däremot ska det bli intressant att se då hur bolagen själva kommenterar kring det här. Mm. De bör ju, och de kommer ju garanterat att notera detta och förmodligen ja. ge sina Precis. Ja, och vissa kommer säkert vara oroliga medan andra kommer tycka att ja, men det är klart, försvinner aktörer, ja då, ja, det blir, oss. då blir det mer ja. för oss. <laughs> Så att, det, där är... men det var samma ja. med inför de skärpta lagkraven eh, som trädde i kraft nu vid årsskiftet. Alla tog ju det med lugn och ro. Det här mm. kommer vara bra. Det är bra med liksom, minskat spelmissbruk var ju retoriken. Det är väl naturligt. Det är klart de inte mm. kan säga. Det här förstör nej. en affärsmodell. Nej, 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 Vi kommer inte tjäna lika mycket. Nej, det vore lite för ärligt ja, för, för ärligt. börsbolag. Mm. Mm. Så man får mm. försöka läsa lite mellan raderna där. Se om man kan plocka upp hur allvarlig krisen är. Mm. Och, eller om det finns möjlighet att segla igenom det. Mm. Yes. Men eh, annars så... Det är väl, det är väl mitten eh, juli här nu mm. som liksom, rapporterna kommer att dyka upp. Så det är fortfarande några veckor kvar. Det är några veckor. Vi har alla anledning att återkomma kring det där. Ja. Sen så pratade jag lite guld och ädelmetaller här mm. nu i veckan. Mm. Du har pratat om det länge också. Mm. Det är lite spännande att se. Det börjar rycka i guldet. Det börjar bli lite populärt bland våra kunder också. Ja. ja. Jag såg en hundraprocentig ökning mm. av de här guld etf ja. Antalet ägare. Och menar du i alla guld etf eller fysiskt? Nej, De här fysiska guld-ETF-erna. tyska ja. fysiska guld etf ja, Nu är det inte liksom, hundratusentals kunder som äger det där, men det är tusentals. Mm. Och Det ändå har ju varit otroligt populärt. Ja, men det har ju det och det säger ju någonting tycker jag när man inte ja. ens väljer ett certifikat som liksom följer prisutvecklingen. Nej. utan man väljer Fysiskt, fysiskt. Ja. guld, det ska ligga där i ett valv i Schweiz eller ja. vad det nu är någonstans. Det säger någonting också om synen på marknaden. om man... Ja, ja, det. ja faktiskt. Ja. Sen är det ju ett ganska enkelt sätt att mm. investera idag. Det kostar inte allt för mycket förvaltningsavgift. Du kan köpa det på tyska börsen, stoppa det i din ISK eller KF. Uh, så att Det är ju relativt enkelt än, än att liksom beställa hem guldtacker. Men, men det ska ju, enligt ETF -en så ska det ju lagras fysiska guldtacker. Mm. Kanske till och med att man kan byta in dem på något vänster det har funnits Precis. sådana etf jag, ja. jag vågar inte svära nej, på om det är här, eh, ETFs physical gold. Mm. Eh, men guldet har ju börjat stiga. Det är ungefär 7 procent sedan årsskiftet. Eh, så det är en en uppgång. Men det många eh, roar sig gladeligen över är ju att kronan har försvagats så mycket. Mm. Så att de som har investerat i guldet har ju fått mycket mer ja. yes. på grund av kronförsvagningen. Kron. Ja, exakt. Och det är det som eh, har egentligen hjälpt de flesta ädelmetallerna. Mm. Mm. Men det finns många fler, så jag tog och roade mig lite med att kika på, mm. uh, det finns ju en uppsjö av metaller man kan investera i råvaror generellt sett. Mm. Uh, men palladium tog hem priset bland ädelmetallerna. Och hjälp mig nu, vad är det man gör av.. Palladium, det är väl vitguld. Det uh, mm. finns ju en mycket, mycket mer begränsad upplaga än både guld, Vitt guld. och... guld, alltså jag har ju ringar i det. Vitt guld, är det sånt du menar? Eh, och Nu är inte jag en metallexpert, äh. men det, det ska jag vara. Jag trodde det, det lät så. Ja, ah, inte, inte hela vägen där än. Man lär sig Man successivt. Lär sig. Ja. Men uh, i, i vilket fall, 20% uppgång i lokal valuta, mm. dollar alltså. Sen har ju det med kronförsvagning gått ja, betydligt mycket mer. Mm. Uh, men det säger någonting om att uh, det finns ett ökat intresse för de här alternativa tillgångarna. Det är väl hänger på den här temat av att börsen är orolig. Framtidsutsikterna ja, ser lite oroliga ut. Men det måste vara liten, utan att ha tittat på det här nu, så tänker jag att det bör finnas en skillnad i alltså, metaller som typ, ja, ädelmetaller ja. och Vasmetallerna, de det är ju, ju. mer konjunktursvängande. Ja svängande. exakt, och där kan det ju inte vara samma... Nej. nej så du menar ädelmetaller? Det, exakt. Förrätt. Ja, just det. Och Min uppfattning av ädelmetaller, det är ju ädel, det är metaller som har en låg nedbrytnings effekt eller förmåga. Mm. Eller vad man mm. Säger. Mm. De försvinner inte lika enkelt. Nej, de, förblir, de förblir ganska stabila och mm. uh, ofta är de ju i ett mycket, mycket mer begränsad upplaga. Mm. av den mm. ädla effekten också. Just det. Och de korrelerar ju inte med börsen. Det är väl det man vill åt då? Eller, historiskt sett så har de inte gjort det. Guld och silver har ju varit tillgångar i urminnes tider. De har ju använts som betalningsmedel genom en herrans massa år. Mm. Uh, Medan de här nyare, platina, palladium och lite andra, mm. de är ju lite mer nyare fenomen. Mm. Uh, det är nog svårare att kanske ha samma övertygelse i sin argumentation, att det är låg korrelation. Yeah. Jag har hittat lite prisdata tillbaka till 90-80-talet. Relativt låg korrelation, men man mm. ja, skulle säkert behöva kolla lite längre. Mm. Mm. Men, men guld och silver har ju i alla fall haft den funktionen. Ja, yeah. precis. precis. Uh, och, och framförallt guld, men även lite silver har vi börjat se i alla fall. Fler som mm. investerar i mm. de här fysiska ETFerna. Mm. Ja men precis. Jag tycker att det säger någonting. Det är lite kul att bara hålla den spaningen. Mm. Sen får vi se om det där fortsätter att eskalera. Om nu guldpriset mm. också stiger. Många har pratat om gulds liksom återvändo under en lång ja. tid. Det har liksom stått ganska still i sju, åtta år. Mm. Så det finns många eh, gold bugs där ute som eh, längtar efter en revansch. Ja, och framförallt för att eh, det ju, har ju, som du säger, det, ofta har det korrelerat. Men det har ju varit uh, perioder av dålig, sämre börs som guldet inte har. Riktigt. Nej, det finns att, inte men en Men nu, nu, nu finns det den här eh, effekten lite grann i alla fall ser det ut som för guldpriset är väl ändå det högsta på åtminstone några månader. här nu. Ja, det är det ja. absolut. Men eh, sen finns det ju den här större Liksom, fiat-valutor, våra SEKO-dollar, de har mm. inget liksom, fast värde utan det är bara det förtroendet vi har mot våra centralbanker och det börjar vittra. Och, och då är guldet mm. den reella tillgången som man kan ja. hålla i sen. Hur länge tycker jag man ska äga en guld-ETF? Oh, det, det är svårt att fråga. Jag tycker man behöver fundera över investerar jag eller spekulerar jag i det? Mm. Eh, och För mig så betyder det ju spekulera att man försöker hitta en prisförändring eh, och, och det kan vara både på kort och lång sikt. Medan investera för mig, det är mer köpa in i tillväxt. Mm. Bolag kan ju ha tillväxt. De kan skapa nya. Skapa nytt värde. Ja, nytt mm. värde. Guld är ju ganska bevarande. Sen kan du ju fortfarande spekulera i det på lång sikt. Men guldet kommer inte liksom förnya sig själv. Nej. Eh, eller en, inte än i alla fall har vi inte sett någon, något sånt guld. Men med det sagt så är det ju en bra riskspridningsdel i sin portfölj. Mm. I och med att den är en låg, bra ja. Ja, lågt ja. korrelerande tillgång. Ja, och det är många som använder det av den anledningen. Mm. Har det över en väldigt, väldigt lång tidshorisont mm. men av syftet. Den är värdebevarande, lågt korrelerande. Ja. Eh, skydd mot inflation. Om vi nu kommer Precis. att se och, det på sikt. Exakt, och det är väl det. Det är de främsta egenskaperna. Ja. Vilket ju också talar för att man in, det är just ett komplement ja. eh, på längre sikt. Ja, det är svårt att veta. Så här, skulle jag behöva välja i pensionsportföljen börs eller eh, guld. Mm. Då känns det mer naturligt för mig. Börs, för där vet jag att det kan skapas värde. Det kan mm. skapas en tillväxt. En mm. indexfond förnyar mm. sig själv dessutom. De hundra största bolagen vi har idag är inte nödvändigtvis de hundra om 50 år. Medan guldet är ju väldigt mycket guld bara. Mm. Så Jag vet ju inte vad det kommer att förnyas och vilket pris det kommer att handlas Nej. Nej, exakt. Om vi hittar en ny planet som innehåller en massa guld mm. eller om vi bara förbrukar upp det mesta guldet vi har och då kan ju det få en väldigt hög efterfrågan på någonting som har begränsat utbud. Mm. Mm. Så det är därför det blir mer Semantiskt för mig, spekulativt. Men det har fortfarande en relevans i form av komplement och riskspridning. Ja. Mm. Sen, jag vet att alla kommer inte hålla med mig om det där och det är all fine. Men det är inte meningen. Ja, att alla ska kör hålla på med, alla. med kommentarerna. Ja. Det är alltid roligt. <laughs> exakt. exakt. Uh, mm. så att, tyck till. Men det, är, uh, det känns som att uh, sommarbörsen kommer att bjuda på en hel del. Jag tror ja, inte vi kommer, kommer att få en äh, tråkig sommarbörs. Nej, det tror inte jag heller, så det blir att göra här under semestern också. Tror ja, jag. Det blir det. Vi kommer att <laughs> förmodligen få fortsätta dividera kring handelskrig mm. och, och ränteutveckling och sen äh, inte minst våra börsbolag. Precis, och äh, ett nytt börsbolag. Och ett nytt börsbolag. Ja. Det kommer ju en IPO här snart. Ja, det gör ju det. På fredag så börjar Traton handlas. Ja, en äh, return of Scania. Mm. Precis. Eh, nej, jag, jag tycker det är jättespännande. Ja, det, det är alltid lite kul med de här ja. stora varumärken. Och, och Skania har, har ju sen tidigare funnits på börsen och varit väldigt populär. Jag tror många är så här, no, lite nostalgiska ja. till att ja. vi får tillbaka den här klenoden eh, till Stockholmsbörsen. Eh, men det som jag tänker att man som eh, sparare ska ha med sig är ju att det är... är det, en del Scania, Scania? det heter inte Det heter Traton. Ja. Och Det beror på att det inte bara är Scania, utan det är MAN också. 40 procent MAN. Ja. Eh, de har inte alls lika bra marginaler exempelvis, som Nej. Scania. Eh, Scania har ju kommit med en... Så här, Nya generationens lastbilar som man kallar det. Alltså att man, man har inte lika bra lönsamhet exempelvis som Volvo men att man skulle kunna påbörja en sån resa. Men det, där känns liksom är MAN, är man lite längre ifrån om man säger så. Mm. Men det är klart att kan man få upp marginalerna där, men då finns det ju en stor potential. Mm. Men man måste vara med att det återstår ganska stort jobb. Sen kan, ju man, sen kan ju ledningen för Traton säga hur mycket som helst att man ser stora synergieffekter mellan Scania och MN och sådär. För mig som sparare så är det ju fortfarande ett bolag som inte är lika inte ser lika äh, fint inte ut. Lika lönsamt. Inte lika lönsamt. Eh, så att det där får man ju ha med sig lite grann, särskilt när man tittar på vad, vad man tycker att det ska vara värt att betala för ja. eh, det här. Och om Traton Hamna, alltså nu vet man ju då täckningsintervallet. Ja. Och det är ett ganska stort intervall. Det är ett väldigt brett intervall. Ja. och Det är en anledning till att... Ja, det gäller att vara lite försiktig, <laughs> skulle jag kunna tycka. Just ja. för att Det är ett brett intervall, och sen att det handlar såklart om fordonssektorn. vi ja. vi inte vet var vi står. Det känns som att det är anledningen till att man vill att... Alltså Volkswagen har ju verkligen lagt sig platt här och sänkt priset på Traton mm. i flera omgångar. Det verkar som att Man vill notera till varje pris. På vilket sätt har de sänkt priserna i flera omgångar? Alltså, de har ju angett då täckningsintervall ah, som och... har varit betydligt högre. Ah, okay. än Hintat, om lite. Hintat om det lite? det och det är ju ingen som har varit intresserad av att köpa det här för 25 miljarder euro. Utan ja. Det, ja, det, då har man ju sänkt priset liksom. ja. eh, väldigt mycket. Så att, eh, Det finns anledning till att eh, tänka till lite tänker jag. Så att ha mm. det här i bakhuvudet och kanske tänka också varför noteringen görs. Jag tror att det är, som flera noteringar som vi har sett här, att man kanske ser sämre tider framför sig. Volkswagen är lågt värderat också på Frankfurtbörsen. Mm. Man vill kanske prova och se om man kan få synliggöra värden nu. Om man noterar det. för Jag tror att om man noterar det här i Stockholm så kommer det här bolaget räknas väldigt mycket som ett verkstadsbolag. Mm. Medan i Frankfurt så hänger det ihop lite med den här lite avskydda fordonsbilsektorn. Just det. Ja. Men ett verkstadsbolag kan vara högre värderat. Men man får ha lite det med sig. vad står vi i konjunkturen? Varför görs den här? Och sen också eh, ja, var det här bolaget kommer stå i förhållande till Volvo då, exempelvis som har gjort en, en ganska stor lönsamhetsresa. Ja. Här ju. Eh, men det är faktiskt så att om, man, om eh, ha, aktien handlas till liksom den nedre delen i det här intervallet, mm. då är det ungefär halva Volvos börsvärde. Ah, okay. Uh, och som sagt, MAN står för 40 procent. Ja. Så att det, känns, det, det är inte helt orimligt kan jag tycka i det perspektivet. Då. Men då är det givet att det blir i nedre Ja, det tycker jag. Ja. Och Det är det som gör det alltid så svårt ja, för är svårt. privatsparare mm. när, när det är de här stora intervallerna mm. mellan teknisk kurs. Mm. Du vet inte på förhand. Nej. Du behöver hålla likvid för det högsta mm. intervallet. Yeah. Och, och Sen så får man bara se, vad var intresset? Exakt. Och Det är ju alltid lite så där, är intresset väldigt högt, ja då blir det det högre intervallet och är det inte det, ja då, ja, då blir det mindre. Ja, men precis. Nej, men så det är lite knepigt faktiskt. Ja. Eh, men det ska bli väldigt spännande att följa för att det här är, det är ändå en stor händelse. Ja. Eh, och som sagt, lite nostalgi är det. Det kommer säkert vara många eh, institutioner som går in. AMF eh, har redan ja. sagt att de kommer vara ankar i det här. Så att, eh, men det är svårt att säga att det blir liksom en folkaktie, för det är ändå bara typ 10–15 procent av aktierna som Ja, ja. Och, och än så länge Den heter inte Scania heller. Det blir Nej, precis. Där. Det är det med. Ja. Uh, så att, uh, men det ska bli spännande att följa. Fredag, Fredag. Fredag börjar de handlas. Då får vi svart på vitt. Mm. Vad blir det av det här? Vad blir det av den det här? som inte tecknar kan ju alltid köpa på börsen senare. Exakt. Det är inte svårare än så. Nej, så är det. Du, det här var nog sparpodden. 294. Mm. Som alltid, lika kul och uh, som alltid också härligt att ha med er lyssnare på Och uh, Vi fortsätter det här givetvis. Ja, och vi du, hörs. vi kanske ska hitta vad man gör nästa vecka. Ja, uh. det är ju uh, Gotland. Då sitter vi i Almedalen. Ja, Almedalen. Vi, ja, men det, det kan vi faktiskt ta någon sista minut bara. Mm. Vi vill ju försöka förbättra privatspararmöjligheter mm. och pensionsspararmöjligheter. Det är det här vi ska prata ja, jättemycket vi, om. Vi är i Almedalen för att slå vakt om sparnas ja. intressen kan man ja. säga eh, i fråga om eh, flytträtt ja. och i fråga om eh, kanske att vi tycker att man skulle kunna göra lite på vilken sparform som egentligen är bäst för pensionsspar. Att det finns utrymme för förbättringar. Ja. Det, och Mer om detta kommer ju att komma. Mm. Eh, och, och Vi har massa bra idéer, du har massa bra idéer. Och Vi, vi ska försöka se till att fixa. Vi har haft gäster här i podden och vi har ju pratat mycket i andra sammanhang också mm. för att se till att eh, vi får så bra sparklimat som möjligt. Precis. Så det är de frågorna vi, mm. eh, vi ska försöka få, haffa lite beslutsfattare. Ja, det ska vi försöka. Och, och pränta in att det är det som är fokus. Det är det som är viktiga här i ja. livet. Ja. <laughs> Exakt. Jag kunde inte sagt det bättre. Du, eh, som, eh, som sagt, vi ses igen nästa vecka. Mm. Tack gör vi. Tack och hej. Tack och hej.